visar att medlemmar i SSU Malmö och Skåne internt anklagas för odemokratiska metoder. Tidningen har grävt fram mobilfilmer, skärmdumpar från sociala medier och vittnesmål skrivna av tunga S-politiker som besökt årskonferenser. De utpekade är SSU och S-politiker, flera av dem förtroendevalda i Malmö som står på listor till riksdagen, regionen och kommunen. Hot, homofobi och antisemitism inom S och SSU Malmö. Den bild som träder fram är den av ett parti och distrikt där hot, skrämselmetoder, homofobi, antisemitism och hyllningar till auktoritära ledare tolereras. Ändå väljer kommunstyrelsens ordförande Katrin Stjernfeldt Jammer att inte svara på journalisters frågor om situationen inom partiet och dess viktiga, skattefinansierade plantskola. Frågorna från Kvällsposten har inte alls handlat om kommunen, utan om Socialdemokraternas hantering av en konflikt i ungdomsförbundet, och någon fråga har handlat om partiets riksdagslista. Svarar inte på kritik, kritiserar artikeln när Kvällsposten inför torsdagens kommunfullmäktige ställer frågor till Katrin Stjernfeldt Jammer, vägrar hon att prata om kritiken. Kommunstyrelsens ordförande tar sig dock tid att kritisera en tidningsartikel. Hur klippte du min skärmdump? Hur klippte du min skärmdump? Säger hon angående en artikel som publicerats tidigare under dagen. SSU Malmö har tidigare hänvisat till att SSU är ett eget förbund. Men under torsdagens kommunfullmäktige säger kommunalrådet Frida Trollmyr, S, att fritidsnämnden i Malmö sedan 2015 lyft ut de politiska ungdomsförbunden, vilket innebär att partierna har bättre insyn. Vi har numera ett mandatbaserat system. Det beviljas till ungdomsförbund som har ett moderparti i denna församling, säger Frida Trollmyr. Jag vill bemöta en del av det som sagts om vårt ungdomsförbud i media. SSU Skåne kan jag inte säga något om. Men SSU Malmö står oss nära, där har vi god insyn. Ska 800 medlemmar dömas för vad en person gjort enligt Frida Trollmyr handlar SU-granskningen om? Att en person har uttalat sig olämpligt och har efter att styrelsen kritiserat avgått. Ska en förening med 800 medlemmar dömas för vad en person gjort? Har ni kontroll på varenda medlem? Det tror jag inte. Att SU-medlemmar larmar dock om att många lämnar ungdomsförbundet på grund av hot, härskartekniker och tystnadskultur som satts i system. En av dem är Nadia Weigel Bergholm, före detta styrelsemedlem i Malmö som var en av få från det skånska distriktet att gå i senaste Pride. När hon ville kampanja mot hedersförtryck, efter att en vän blivit utsatt, fick hon hård kritik internt och kallades islamofob, varnades efter att ha debatterat slöjan en SU-kampanj i ämnet, kallades av SSU Malmö för rasistisk. Nadia Weigel Bergholm fick höra av SSU Malmös ordförande att hon inte får debattera frågorna öppet, då det kränkte kvinnor med slöja. I ett meddelande till SSU Malmö-ordföranden förklarar Nadia Weigel Bergholm att jag är kritisk till vad slöjan symboliserar och kritisk till hederskulturen. Betyder inte att jag har något emot islam som religion eller muslimer. När vi träffades sa hon att jag inte skulle ta upp frågan om hedersförtryck eller driva kampanjer om det. Angående slöjan var hon mycket tydlig med att jag måste ändra mina värderingar och inte debattera denna fråga öppet, för annars var SSU inte en plats för mig. Kvällsposten har tidigare avslöjat att S-toppens attack mot Moderaterna, kasta inte sten i glashus, under torsdagens kommunfullmäktige krävde oppositionsledaren Torbjörn Tegnhammar, M, att Katrin Stjernfeldt Jammer tog avstånd från odemokratiska metoder inom SSU. Jag fördömer alltid alla yttringar som är rasistiska, homofoba, antisemitiska. Alltid, men du ställer en fråga om kommunstyrelsens uppsiktsplikt, säger Katrin Stjernfeldt Jammer på fullmäktige i Malmö. Var lite försiktig, var lite försiktig. Det är inte så länge sedan det skrevs spaltmeter om bråk inom Moderaterna. Om demokratiproblem 2013 och 2017, kasta inte sten i glashus. Under torsdagen valdes SSUs distriktssekreterare Elektra Wörwerydis in till ersättare i kommunfullmäktige. På torsdagskvällen skriver Anders Malmström, politisk sekreterare, att vi kan mejla frågor till Katrin Stjernfeldt Jammers pressekreterare.